Skulle läsa Ventura Paldin. Serra har jag från. Läs du kifansi? Han det känns hebes en mor. Har rätt mela. Fidek, i kör på kollo, man måste helt nofstri issa. Ja. Mela, adios Donatelli. Isa, la har sitt vad lätt. Vedes li ovel moda. Vilket? Nej. La homela. Ronil tella issa. Han är av hien. Han är provat att se in Daniel Hello li jag någon ek. Idag är tajep imma. Men jag får se med los. Men det är vad han då? Tikolo waħda. U imbagħad mid-dehra l-ħames minuti tkun tista' tipproduċi. Ħoss annimal, tiekna tal-jun. Tal-jun? Ġifieri, jien nista' nipprova. Mela, hawn ħaf idejk. Forsi, jien naf. Ikun ta' xi annimal kbir ħafna. Mela jaħ nippruvaw. U jien. Tħoss neċċitat Fran. Ejja. مش طيبة. ما يصيرش فيني.